Hej kära tittare, det är Style by Malmö idag. Det betyder att 45 stycken lokala designers är här och säljer sina grejer och visar upp dem. Och eftersom jag älskar mina tittare och vill göra allt för dem så tänkte jag fråga dem vad som är inne och ute i höst. Allt för att du ska vara rätt. Så häng med. Om man vill vara trendig i Malmö nu i höst, vad ska man ha på sig då? Då ska man absolut ha en av mina dubbelringar. Annars är man ju en mes. Nej, men jag vet inte. Vad är ute? Ute, små smycken i guldublé. Nej, jag vet inte. Typ. Kan inte du berätta för mig vad som är inne i höst? Vad som är inne i höst. Det är ganska mycket oversize, alltså överdimensionerat. Tror jag. Ganska mycket. Det kanske kan vara en flyga, men 90-talet är ju alltså på gång. Så är det ju med rutor och lite flanell. Känner jag att jag skulle vilja prova på nu. Alltså flanellen, den kommer tillbaka. Ute och köpa så slit- och slängplagg som man använder en gång. Och så tänker man, ja, men bara för att det bara kostar 50 kronor på H&M så behöver jag bara använda det en gång. Men det har liksom förstört jättemycket miljön om man gör det. Så att... Jag tycker väl inne ska vara köpa ekologiskt. Så här jättehåliga jeans liksom. Det tror jag nog. Det känns kanske lite så. Det kanske inte är så där jättesnyggt. Jag är typ färdig slitet eller? Ja, så där jätteslitet och såna lappar under till det kanske är. Det kanske inte så där jättesnyggt. Jag gör inte såna utdelningslistor. Jag tycker det är liksom från person till person. Det är liksom hur man känner sig bäst i någonting. Alltså en klänning kanske någon tycker är ute, men för mig passar det och jag kan bära upp den och därför är det inne för mig. Och då tycker alla andra att den ser bra ut på mig när jag själv liksom bär upp den. Ute är barnarbete och oschysst producerat bomull och andra material. Jag hoppas att ni lyssnade noga på vad som är inne och ute i den här fina modestaden vi kallar Malmö. Ha det så bra så ses vi snart igen.